Ja,
Vad är fel med? Thank you.
laget. Härligt Lindahl! Gubbar, kom igen i snacket! Markeringarna! Kevin. Look! Oh,
snart här. Är det mitt? Ja, men bara vi rullar åt den högt. Ja, åt kanten. Ja, det är bra.
Yep.
Kevin!
Följ med nian där. Och en upp.
Kom igen, röda, fokusera bort på spelet nu! Runda, runda!
Lite roligt, roliga ju när man klipper sen. Det är lite kallt va? Det är lite kallt va? Så är det lite kallt va? Ja, jag var... Jo! Nej, fortsätt! Spela!
Hej, höger Henke! Lugnt, så jag. Med dig då. Stop!
gubbar. Ser mycket bättre ut. Kom igen nu då, nu höjer vi oss killa. Vi kan bättre. Kom igen gubbar. Hinner vi den här bollen gubbar? Fortsätt! Bra gubbar! Finn den! Härligt Andreas! Bra nu gubbar! Finn Nilsson! Hey!
Men du står ju där. Tack Kevin. Milan!
Hey!
Ner på hörnan, kom igen!
GG. Markera du. GG. Musse! Musse! Musse, hjälp den som ska hjälpa Milan. Gå till Milan! Gå till Milan! Röda! Spring! Gå till Milan, GG! Det är bra, Illy, de hänger inte med, kom igen.
Kevin! Nästa! Nästa! Hjälp han! Bra Illy! Var så lugn, var så stanna! Henke, Henke, ta första.
Hem yok GG!